Stockholm Science Innovation School Kista, det är Stockholms stads ambition att leverera en gymnasieutbildning i världsklass i samarbete med några företag i Kista och högskolor såsom KTH och Stockholms universitet. Vår analys visade att det finns ett behov av en högklassig gymnasieutbildning i Kista. En högskoleförberedande gymnasieutbildning som fyller det här tomrummet där behovet från näringslivet, högskolorna och närsamhället kan tillgodoses. Det finns ett behov och vi försöker leverera en produkt. Det finns behov av en innovativ skola med fokus på entreprenöriellt lärande. Och det där segmentet försöker vi rikta oss emot. Vi för förhandlingar med några globala företag som har sitt säte i Kista. Och tanken är att de ska vara partnerföretag som vi tillsammans bygger upp den utbildningen. Vi har fått klartecken ifrån, det är KTH och SU, det vill säga deras datasystemvetenskapliga utbildning som ligger redan i Kista. Så där har vi redan börjat fundera och konstruera detaljerna kring samarbetet. Kista Science City, som är en intresseorganisation för företagen i Kista, har länge sagt att vi behöver elever, studenter som har förstått hur man arbetar ute i verkligheten. Högskolan har länge sagt att här kommer gymnasieelever som inte riktigt vet hur högskolan och verkligheten fungerar. Så det finns ett behov av en innovativ utbildning att leverera elever framförallt i högskolan som på ett entreprenöriellt sätt kan ta hand om sina studier men samtidigt jobba problembaserat och ungefär som verkligheten ser ut. Men vi vet att verkligheten förändras. Därför försöker vi verkligheten förändras ständigt. Därför försöker vi samarbeta med dem hitta en utbildning som tillgodoser allas behov. Det är närheten till Kistas högteknologiska miljö. En IT-miljö som är i världsklass. Och sen har vi två högskolor, KTH och SU, som vi kan samarbeta. Dessutom så kommer jag få unika chanser och möjligheter att bygga upp en fysisk lärande miljö kring den här utbildningen i Nothuset som kommer att stå färdigt 2014 i Kista. Och tanken bakom Nothuset är att där ska näringsliv, utbildning och samhälle träffas. Så det här trippelhelix som många pratar om. Vi kommer att tänka på vilka lärare som kommer att jobba med eleverna. De kommer själva få utforma pedagogiken. Vi kommer att inrikta oss på att attrahera rätt sorts elever. Elever som är motiverade, som är problemlösande innovatörer. Och vi kommer att tänka på deras fysiska arbetsmiljö och kommer att utforma det på ett sätt som stimulerar lärandet och höjer motivation. Vi kommer att ta in experter från partnerföretagen som kommer tillsammans med lärarna att leverera vissa delar av utbildningen. Vi kommer att låta eleverna bekanta sig med partnerföretagens arbetsmiljö. De kommer få konkreta projekt att jobba kring. Och på det sättet så tror jag att vi upplever utbytet mellan partnerföretag och lärare som kommer att gagna eleverna till slut.